Vår lilla stad genom tiderna. På rasten samlades Asta, Bea och Cesar i biblioteket. Bea ville visa de andra något. Hon hade sin väska med sig. När hon drog upp boken hon läst kvällen innan ramlade det ut ett guldpapper. Har du ätit godis? Sa Asta. Bea skakade på huvudet. Nej, det måste vara något gammalt papper. Kanske från i påskas. Bea hävde upp den tunga boken på bordet. Vår lilla stad genom tiderna, läste Asta på framsidan. Den ser trist ut, sa Cesar. Han bläddrade mellan sidorna. Vänta ska ni få se, sa Bea. Hon slog upp ett uppslag som hon lagt en lapp i. Läs här, sa hon. Så här stod det. Den gamla vikingagården. På just den plats där det numera står ett förfallet ödehus låg en gång en vikingagård. Detta kan förklara många av de fornfynd som gjorts i området. Som till exempel runstenen som Ingjald reste över sin bror Hjalte. Runstenen vid kyrkan. Inskriften lyder: Ingjald reste stenen efter sin bror Hjalte. Allt deras guld lade han i jorden. Var det Ingjalds gård? Vissa hävdar att det var Ingjald som ägde marken och gården. Det stämmer tidsmässigt med fynden. Den guldskatt som det står om på runstenen återfanns aldrig. Ätten Kummelstjärna. Den numera utdöda släkten Kummelstjärna ägde området ända in på 1900-talet. Birger Kummelstjärna sägs ha hittat skatten redan på 1500-talet. Men detta har aldrig gått att bevisa. Faktum är i alla fall att han plötsligt blev rik och köpte all mark som hört till den gamla vikingagården. Om han smälte ner guldet i Ingjalds skatt för att kunna köpa marken är skatten för alltid förlorad. Olivia Kummelstjärna. Men Olivia Kummelstjärna, den sista ättlingen till Birger, levde ända fram till mitten av 1900-talet. Det sägs att hon ibland reste till Stockholm för att sälja smycken och andra föremål som hon tillverkat av guld. Efter Olivias död trodde många att man äntligen skulle hitta resterna av Ingjalds skatt, men inget guld har dykt upp. Släkten Kummelstjärna ägde mycket mark, se karta, som numera är bebyggd. Vem vet vad som gömmer sig under våra källare? Kartan visar var släkten Kummelstjärnas mark. Kartan visar släkten Kummelstjärnas mark. Häftigt va, sa Bea. De andra nickade. Har ni sett det här då, sa Bea och pekade på bilden av Olivia Kummelstjärna. Tänk er henne, fast gammal. Då såg Asta. Det var den gamla damen i ödehuset. Och så veckans ord. Den här veckan. Väska. Tung. Huvudet. Släkt, karta, marken, nickade, gammal. Lycka till!